Ja, då vill jag hälsa er välkomna tv-tittare hemma till lucka 12. Så att jag hoppas att ni sitter och njuter av det här tv-programmet. Ni har sett 11 avsnitt, nu blir det 12:e. Så ni sitter kvar där i tv-soffan och njut. God morgon, min älskade tomtefar. Vad är det nu då? Kan du komma på unika tv-show, min älskade far? Vad tycker du? Jag tycker att du ska komma på tv-show. Jag tror inte det. Gissa varför? För att ni sa att det kommer ingen snö i jul. Och då kan inte jag komma fram med mina renar och min slede. Men och ni fjäskar riktigt, riktigt, riktigt mycket. Och ni, om alla vill det och fjäskar och, men då måste ni lova mig att det kommer snö. Okej. Det var taskigt. Vi lovar och svär att vi inte fjäskar åt dig, älskling. Det är du själv som har skickat mejlet till tomtemor. Till tomtemor. Och sa att det kom ingen snö i jul. Sa jag det? Det har jag inte. Jag har bevis på datorn att du har skickat till tomtemor att det kommer ingen snö i jul. Sa jag det? Ja. Typiskt tomten. Ja, han också. Vi behöver dig. Jag vet! Hallå du! Hallå? Hallå du! Tomten här! Han säger åt att vi ska sluta! Okej. Vi sticker! Hej då! Hej då! Han får få ta tåget. Tomten i sig! Dit för er! Jag ska räcka! Hej då!